Välkomna till geovloggen. Idag ska vi oss på en cache som ligger vid ett fågeltorn. Den har en DT som vi verkligen behöver. Och sen blir det att vi avslutar en multi som vi påbörjade för ett tag sedan. Så häng på dagens äventyr. Ja, när vi kommer fram till nollan på en cache här. Ska vara... Ja, jag har 2 meter här någonstans. Ledtråden lock. Frågan är om det kan vara i skylten. Kolla där. Ser ingenting. Ja, vänta. Kolla vad snyggt. Det är en 3D-printad cache. Det var snygg gjord. Vi ska logga den och så ska vi gå vidare bort till ett fågeltorn som är här borta. Där är en DT som vi behöver. Vi parkerar där. Man ska ju gärna följa skyltarna som sitter uppe så man inte retar dem. Gäller det behörig trafik. Och så någonting om någon vägbom. Nu är vi framme med den här cachen som vi behöver. Vid ett fågeltorn. Svårighetsgraden är 4,5. Terräng 2,5. Någonstans på den här ska det alltså sitta. Det känns som att det trappar upp. Vi går upp en våning. Här står det om fiskmåsar och skräntärna och fisktärna. Varv runt och känt på alla de här hården som är under brädan. Det är ändå ganska fin utsikt här. Vi hittade den. Den var inte enkel. Vi var tvungna att be en kompis om hjälp. Tack så mycket för det. Jag ville heller inte visa vad den här var. För det var ju en speciell DT. Det var en svårighet 4,5 och terräng 2,5. En adder. Och sen var det någon attribut som vi behövde. Om det var cykel eller hund tror jag. Något av dem i alla fall. Men det är skönt att bocka av den. Då är vi så gott som klara med den här matrisen. Vi ska åka vidare tänker vi till en annan multi. Lite längre bort häråt.
som vi löste för några månader sedan när vi var i den här stan. Så nu ska vi åka till slutet då. Nu är vi nere här på bara 30 meter. Oj då. Jag ser en holk, eller vad det är. Ingen aning. Nu bara viker du av för att du tyckte att du såg någonting. Jag såg en holk. Ja. Jag vet inte. Nej, inte jag heller. Jag körde på holken tycker jag. Vart såg du den? Oj jäklar, där inne. Vilket öga du hade. Står official geocache på den. Men det var en fin folk. Jag så hon återställer den, tar jag mig ut ur skogen. Det gäller att ha koll på mössan, vet ni kommer ihåg den när jag tappade den sist. Den åker av ganska enkelt. Kom nu så sticker vi på nya äventyr. Nu är vi taggade. Vi har stannat vid en traditionell som vi tidigare har försökt oss på men de misslyckas totalt. Men nu har vi med oss fiskespö och ska försöka göra ett lyckat försök. Kom igen nu då! Amen. Jag tar det lugnt. Ja! Loggad och klar, nu ska vi återställa den. Jag hänger. Jättebra. Den sitter jättebra där på skylten. Med vårt långa fiskespö. Var den loggad äntligen? Kan vi släppa den här? Ja. Nu ska vi få in spöet i bilen då. Där är inne. Så, inpackat såklart. Vi drar. Men jag tänker att vi avrundar den här vloggen här nu från vår roadtrip i Södermanland där vi. Det var lite blandat den här turen. Ja, vi lyckades hitta där vi skulle. Och nu ska vi bara hänga tillbaka kanske. Och så blir vi oss hemåt helt enkelt. Så vi hörs i nästa äventyr. Ha det gött! Hej då! Är du nöjd med dagen? Ja, jättenöjd. Är du nöjd med dagen? Jättenöjd. Bra, men då ska vi hemåt då och käka lite mat.